Jag känner mig hemma här. Jag känner mig välkommen. Jag har hittat nya sidor hos mig själv. Det bästa av allt är kaffestunderna. Det går att lära gamla hundar sitta. Se bara på mig. Det är mer än bara sång. Det är gemenskap och glädje. Jag har fått vänner för livet. Det bästa är att vi alla är så olika. Efter kursen vågade jag söka nytt jobb. En svensk oas där det finns plats för allt och alla. Ungefär 1 miljon finländare tar del av fria bildningen årligen. Cirka 90 000 av dem går på svenskspråkig utbildning som du hittar i hela Svenskfinland. Du kan ta del av mera hobbybetonade kurser eller längre utbildningar såsom folkhögskolornas läropliktsutbildning, integrationsutbildning för nyanlända eller andra långa utbildningar inom språk, konst, kultur eller universitetsstudier. Fria bildningen finns till för alla. Det finns garanterat något som intresserar dig.